Har ni sett intervjun här som vi gjorde på stan om orsak och mening? Går det att få någon klarhet? Det var väldigt många olika svar vi fick. Men går det att få någon klarhet i det här med orsak och mening, hur det förhåller sig till varandra? Ja, klart att det måste gå att få någon klarhet. Även om det kan förefalla vara svårt. För det hela mänskligheten under alla årtusenden har strävat efter en klarhet just i den frågan. Men då måste man först fatta, vad är det frågan egentligen om? Då upplever vi hela verkligheten som en uppenbar verkan av en oändlig mångfald som börjar med stjärnorna och sen jordens kropp och det där på kryllande livet. Så att därför är det viktigt att ha först begreppet den yttersta orsaken. För annars blir naturligtvis återigen den där mångfald som kommer råda över människornas tänkande när de letar efter orsaken. Så att yttersta orsak betyder en orsak för hela naturens verkan så som vi upplever. Den yttersta orsaken, det har ju människan alltid funderat på. Det har varit olika svar på den. Som Gud och Big Bang har man ju hört med senaste tiden. Ja, just det. Därför, för man har inte gjort sig riktigt ens klart vad ordet orsak betyder. Man kopplar orsak och verkan ihop. Men sen tänker man inte ens på det här sammanhanget. Hur kopplar man orsak och verkan ihop? Ja, den är alltid hopkopplat eftersom orsak finns bara till någon aktivitet. Och vi kan konfrontera det med aktiviteten och det måste ha en orsak. Och längre gick man inte, en orsak och verkan. Det är viktigt därför att koppla in meningsfrågan. För när man förstår vad som är orsaken till en aktivitet, då kan man fortfarande inte förstå orsaken logiskt om man inte förstår orsakens mening med sin aktivitet. Men i den uppfostran jag har fått så har man ju ska man ju skapa sin egen mening. Men du menar att den yttersta orsaken har en mening, bestämd mening. Men det har aldrig jag hört nämnas någon gång. Nej, det är klart. För finns inte ens frågeställningen så har man ingen annan möjlighet att svara till barnen att du får hitta din egen mening. Jag bryr mig inte om vad du får ha för mening. Men då har vi det där splittrade pluralistiska tänkesättet som sedan när det gäller förverkliga samlevnad blir väldigt svårt att få ihop när alla människor har en egen uppfattning om vad tillvarons mening är. Ja, jag tänkte på även om man har haft Guds begrepp där Gud har stått för den yttersta orsak så har man tydligen även där haft svårt att formulera meningen som jag förstår. För jag har aldrig hört någon uttalat mening. Nej, det finns inte. Det som är kulturhistoriens brist. Det har aldrig stått, frågats efter. Utan alltså rent om vi går på historien. Vår historiska arv svarar på orsaksfrågan på olika sätt. Och alla svar är auktoritära. Det betyder att de säger svaret men just har inte meningsfrågan klart. Och har man inte meningsfrågan klart så blir svaret på orsaksfrågan auktoritär. För först när man fattar meningen kan man förstå logiken med en verksamhet. Det intressanta är, för jag reflekterar över det du sa till Jimmy förut, det här att man skapar sin egen mening. I det ena fallet bryr man sig inte om orsaken och då vill man utveckla en mening själv. I det andra fallet så har man en auktoritär förkunnat orsak och bryr sig inte om meningsfrågan. Det är ganska intressant, det har jag aldrig tänkt så. Och sedan när man inte har meningen klar, då kan man bara sätta människorna för förhållningsregler. Alltså inför förhållningsregler. Ja. Det är då moralen kommer in i bilden. Kontra att
meningen, en klar upplysning. Meningen är en upplysning om etik. För därför har vi också en väldigt kontroversiell uppfattning om vad etik och moral. Vanligen sätter man ett likhetstecken emellan de två. Men det är ju ändå två ord och jag tror Ja, att... just det. Ja. Ja, de två ord ursprungligen uppfattade man antagligen att etik och moral är två skilda saker. Ja. Och därför är det två ord. Men den moderna människan gör ingen skillnad. Vad jag än hör diskussioner om etik och moral, det kopplas ihop i ett begrepp. Man ser etik och moral. Eller, Ja. Man nämner dem Eller- alltid samtidigt, va? man definierar inte dem i förhållande till varandra. Nej. Alltså etik är en klar uppfattning om den meningen som en aktivitet som ligger bakom en aktivitet. Mm? Mm. Så att mening är alltid bakom en orsak, alltså på den som är orsaken till aktiviteten. Mm? Och känner man till meningen, då behöver man inte moralregler. Så är man orienterad, då kan man logiskt bedöma verksamheten. Men känner man inte till meningen, Och bara för att förklara, en bil, kan den vara orsak till någonting, så att säga? en Det här med bil orsak och i sig mening. själv kan inte vara orsaken till men en människa sitter i bilen, Mm. så blir bilen orsaken till sin framfart i andras syn, trots att det är människan som styr den. Mm. Mm. Så att då förhåller man sig i trafiken antingen med etik, Mm. Mm. och etik vill känna om, naturligtvis vill ha hela bilåkandets allmängiltiga grundmening. Mm. Mm. Och om människorna bara skulle vara medvetna om att alla vill åka bil på de gemensamma vägarna, då skulle vi ha mycket färre moralregler, det betyder förhållningsregler och skyltar och förbud, än vi måste ha när folk kör så att de bara upplever sin egen mening och strunta i de andras meningar som är också på vägen och kör. Men är det därför det är så mycket miljöförstöring och sånt? För att man har olika meningar? Som har olika utgångslägen hur man ska förhålla sig? Miljöförstöring är en annat problem. Ja. För miljöförstöring kommer med avgaser och sånt. Mm. Mm. Och det är en annan fråga än att förhålla sig i trafiken till andra bilar. Mm. Okej. Ja, om vi återgår till det här sambandet mellan orsak och mening som vi pratade här ifrån början, så verkar det ju vara viktigt att ha med båda samtidigt och få klarhet om det och inte bara den ena. Fastän det kanske verkar så att det är meningen som är mer intressant för oss. För vi kan inte leva utan mening. Nej. Vi kan ju inte Nej. det. Nej. Men då får vi naturligtvis ingen annan svar på meningsfrågan än att du får hitta meningen själv. Det Jo, måste finnas en gemensam svar, och det kräver att man knyter ihop dessa två frågor. det är det jag menar. Att Ja, man med måste... orsak och mening. Och med den förståelsen att orsak betyder en utlösandet av en verkan. Och den verkan kan man inte förstå logiskt om man inte har klart också meningen som orsaken representerar med sin verksamhet. Men då tänker jag genast på alla förklaringar, både när det gäller vetenskap och de religiösa förklaringarna, att det är ju alltid en orsak i tid. För det jag vill förstå, det är ju den här verkan som jag dagligen är utsatt för. Det är ju den som är intressant för mig Ja. som levande människa, och inte det här som skedde för många år sedan. Och där har vi ju både den religiösa förklaringen och Big Bang-teorin, att det förklarar i tid. Ja, just det. För de förklarar inte meningen bakom orsaken, utan talar om en orsak som är begynnelsen för en verksamhet. Och själva begynnelsen, det är skapelseberättelserna. Ja. Och det är Big Bang också. Begynnelse för en verksamhetsprocess
förklarar säger ingenting. Nej. Den säger till och med ingenting om orsaken heller. Och därför sätter kyrkan eller de religiösa teorierna en gud bakom detta början. Alltså, men då är det också bara början som det nämns om, att Gud skapade i tidernas begynnelse. Men det säger ingenting om meningen. Och det är samma sak med Big Bang. Big Bang-teorin har vetenskapen kommit med, och det är också det samma sak, att det börjar där en verksamhet, men vad är det som var föregången eller orsaken till verksamheten, det vet vi inte. Det pratar de aldrig om. Nej, det pratar man aldrig om. För det kan man inte ta reda på. För det är ju självklart att orsaken till hela aktiviteten kan vi inte komma fram med genom att rota i delar som vi ser. Utan orsaken till hela aktiviteten måste ovillkorligen vara den helheten som vi inte ser. Och det är det som har skapat under alla årtusenden problemet med filosofier och vetenskapen. Att filosofiskt tillvägagångssätt att lösa problemet med orsak och mening är något helt annat än det vetenskapliga tillvägagångssättet. Men helhet som vi inte ser, skulle det finnas någonting annat än den natur vi lever i, menar du då? Det är klart, alltså, den natur vi lever i, det har man funnit idag och i alla årtusenden som en verkan. Därför var människan aldrig oenig om att vi är utsatt för en skapelse. Oenigheten var bara vad kommer skapelsen ifrån. Och då hade man den två uppfattningen att den kommer ifrån Gud, eller också kommer den ifrån människorna, för man har inte ett tredje alternativet, eftersom orsak kan bara en levande väsen vara. Det slog mig när du sa det här med verkan. Verkan och ordet verklighet, hur är det samma ord? Ursprungligen måste vara kopplat till varandra. Ja. Men det betyder naturligt verkligheten är något utformat helt, och det kopplar man inte till verksamhet trots att man upplever det som verksamhet. Det pågår ju oavbrutet vårt liv och man har ju ordet verklig också, men om man är redan verklig, om man säger så. Verk och verklig. Ja. Då är det påtagligt. Jo, men verklig måste inrymma en verkan. Så att dessa ord måste nog vara i ursprung i ett samband med varandra. För något som inte är verksam, vad är det för någonting? Det måste ju vara någonting som är levande då, som är verksamt. Ja, men en levande väsen kan vara stilla och kan vara aktiv. Kan vara vilande, eller? Ja, vilande. Okej, det ligger hos... Men ett föremål kan aldrig betraktas som orsak annars än på det där så kallade indirekta eller relativa sättet som vi nämnde just i samband med bilen. Att den indirekt kan vara orsak, men inte själv alltså direkt vara orsak till någonting. Orsak kan bara utifrån sig själv medvetet väsen vara. Därför var den där konflikten under årtusenden huruvida det finns en gud, eller också är det människorna, det betyder flera gudar som är orsak. Så den yttersta orsaken måste vara medveten då? Uppenbart. Alltså överhuvudtaget orsak måste vara medveten. Annars utgår ingen aktivitet då? Som har också kan uppleva motivation för sin verksamhet. Och förutsätter man att det finns en motivation bakom hela naturens verksamhet, då måste vi förutsätta en gud. Och dessutom få klart för sig vad kan vara Guds motivation för skapelsen. Mening menar du? Ja. Alltså en mening och motivation är ungefär samma. Man kan se också behov. Det låter ju intressant, för att det gör ju att det skulle vara ständigt. Alltså att den motivationen skulle vara ständig. Bestående, ja. Bestående, ja. Ja, och därför kan man förhålla sig till det. Ja.
För skulle det inte vara bestående så kunde man inte förhålla sig Nej. till det. Mm. I varje fall inte logiskt, utan då kan man bara förhålla sig tvångsmässigt. Att man upplever det som en verkan som jag inte kan göra någonting åt. Och sen försöker jag på något sätt på grund av mina egna behov klara mig. Mm. Men jag kan aldrig förhålla mig till det behovet som den verksamheten uttrycker, eller den meningen eller motivationen som verksamheten uttrycker. Ja, men Gud skulle alltså ha ett behov också då? Såklart. Ja. Klart. Det är det som är. Därför måste orsak och meningsfrågan besvaras båda för att vi ska kunna förhålla oss logiskt i tillvaron. Logiskt betyder med klarförstånd. Men det tycker jag verkar intressant. Hur skulle vi... Du sa inledningsvis att det är ett annat tillvägagångssätt. Att man måste använda sig av det filosofiska. Vad sa du? Ja, filosofiska tänkande. Vad skiljer det ifrån det vetenskapliga? För vi är ju så vana att vilja komma åt allting genom att veta. Ja, det är precis. Det, antingen vill man komma åt den yttersta orsaken. Eller sätter man sig ner och börjar på basis av sin erfarenhet av hela tillvaron tänka efter om hela orsaks- och meningsfrågan, har klart för sig, och tänka sig fram till hur det måste vara. För därför har vi fått tänkandet. Vi kan ju med tänkandet lösa så kallade abstrakta frågor. Och tänka efter hur måste det vara, och därför måste den första tanken vara att måste det finnas en bestående verklighet bakom den föränderliga mångfalden. Eller finns det bara den föränderliga mångfalden? Vad skulle den uppstå av i så fall? Alltså om vi utgår från den föränderliga mångfalden, då måste vi, eftersom mångfalden är föränderlig, söka orsaken i mångfalden. Det har vi gjort, eller? Ja, det har vi gjort. Vi har gått in i mångfalden, och det har människan gjort alltid. Ja. Och det var två sätt att gå tillväga. Den ena är utåt, att gå in i andra kroppar. Eller det där inåtvända, gå in i min egen kropp och hitta min egen orsak. För att hitta i andra kroppar orsaken till de andra kropparnas verksamhet. Det var det vetenskapliga förfarandet. Ja, det förstår jag. Men vad tänker du på när du säger att man måste gå inåt? Är det... Det är det där meditativa. Jaha, är det du tänker på? Tillvägagångssättet. Ja? När människan försöker komma fram till orsaken till sin egen existens, alltså till sin egen aktivitet. Kommer hon fram till något där då? Hon kommer fram till, enligt hela historiens vittnesbörd, till precis samma slutresultat som den moderna vetenskapen har kommit fram till med sin utåtriktade forskning, där man använder tekniska hjälpmedel för att kunna överskrida sinneserfarenhetens vanliga gränser. För i historien har de också alltid förverkligat den där utåtriktade forskningen. Men man kom inte längre än sinnena räckte. Och därför var mikroskopets och teleskopets upptäckt helt avgörande för den moderna vetenskapens start. För där fick mänskligheten plötsligt den där tankeställaren att nu kan vi första gången i historien börja få syn på saker och ting som mänskligheten aldrig har sett förut. Och det var en enorm tändande tanke på 1600-talet, i 1600-talets början. Ja, det kan man ju förstå nästan. Ja. Att, och det är fortfarande den tanken och den engagemanget bakom hela naturvetenskapens sen dess globala forskning. Men man har ju alltid väntat på att de ska komma fram till en svar med mening och yttersta orsak. Men det kommer de alltså inte kunna göra då? Inte på vetenskapligt sätt. Och på sätt och vis kunde man ha räknat ut det i förväg.
om man hade tillämpat filosofiens ursprungliga mening, att man inte kan. För hur ska man kunna komma fram till helheten? Och det är ju tämligen självklart att allt som sker i verkligheten måste utgå från helheten. Men där slår det mig, eftersom man gick in i kropparna och sökte efter det minsta som skulle så att säga bygga upp formerna, då var det ju inte helheten man sökte efter. Nej. Jag har inte tänkt så. Det är det som var just misstaget. Då skulle man kunna hitta en kroppsförklaring. Ja, hur den byggs upp Hur från den grunden. byggs upp från grunden kunde man tänka sig. Men det är fortfarande inte helheten. Men man hoppades med utgångspunkt från Demokritos atomteori att uppbyggnaden, om man bara kommer fram till den yttersta grunden, så skulle man få alla förklaringarna för alla kroppars uppbyggnad. Var står man idag? Alltså den ursprungliga tanken med Demokritos atomteori som övergick till partikelteorin, den grusades egentligen av Einsteins relativitetsteori och den senare övergången till kvantteorin. Men det var ju också redan ett tag sedan som Einstein formulerade. Vad forskar man efter idag då? Ja. Man forskar fortfarande efter den aktivitetens grund, men man bytte från partikel till tanken på arvsmassa, eller gener, anlag. Vad är den yttersta grunden för alla dessa anlag som kommer till uttryck i kropparnas uppbyggnad, vid kropparnas uppbyggnad? Jag såg något tv-program för inte så länge sedan där det framgick att vissa vetenskapsmän idag också tar in tanken på en gud igen, men inte på något sätt klart formulerat, utan det hör till vetenskap, den vetenskapliga disciplinen som är i sitt tankesystem har en disciplin, alltså den vill tänka absolut verklighetsförankrat. Och vill man tänka absolut verklighetsförankrat så måste man komma fram till den slutsatsen att den yttersta orsaken kan vi inte komma fram till. Men där saknar man en ytterligare tankegång, och det vore att därför att den yttersta orsaken måste vara helheten, och människan har inget begrepp för helheten, rättare sagt har två begrepp för helheten. Har en helhetsbegrepp för bilder där man betraktar varandra som en helhet på grund av bilden, och sen har man den funktionella helhetsbegreppet där man är konfronterad med verksamhet. vad tänker du Och på? egentligen, Kan du ge något exempel? ja, det bildmässiga helhetsbegreppet, det är det där relativt bestående. För du består i min syn. Ja. Men om jag tänker det som en verksamhet av alla dina atomer och organ, då består du inte i den meningen som bestående, utan det är hela tiden en föränderlighet, en verksamhet. Ja. Och den bildmässiga uppfattningen om orsaken, det är bara den kan fungera som en bestående grund. Men då därför tänkt med egenskapen medvetande. För tänker vi inte egenskapen medvetande så har vi ingen verksam egenskap. Nej. För vi upplever inte koppar och järn vanligen som verksamma när vi tänker oss koppar och järn. För de är inte... Vad lägger du in i begreppet medvetande? Det som finns. Alltså, man kan inte lägga in i begreppet medvetande, för det är grunden. Antingen känner du igen vad jag talar om på grund av att du är själv medveten. Och då vet du att medvetandet kopplar ihop dig med hela alltet.
Alltså det är ett sambandsskapande egenskap, och det är den sambandsskapande egenskapen. Endast medvetandet kopplar alla levande väsen ihop med den obegränsade helhetens intryck. Man pratar hela tiden om medvetandets utveckling, och vad innebär det? Det är en felplacering av utvecklingstanken för det minnesbaserade tänkandet och därav följande produkten som man kallar allmänt omdöme. Den kan utvecklas, men inte medvetandet. Så det här Därför måste man skilja mellan medvetande och tänkande. Medvetande är den ursprungliga egenskapen som binder ihop alla med samma verklighet. Både djur också, med oss som har sinnen. Och sen tänkandet är det nästa fråga. Det minnesbaserade tänkandet. Då är det frågan om hur man ska ta ställning till den verkligheten som vi är förbundna med. På grund av att den verkligheten är ju aktivitet, alltså ett verkan, en verksamhet. Så att vi måste förhålla oss till den. Och där kommer kravet, behovet av omdömes utveckling. Och omdömet kan man utveckla, men medvetandet, i samband med medvetandet vore det enda möjligheten att tala om att vidga medvetandet så att den omfattar helheten eller begränsa medvetandet. Och då går vi ifrån egentligen medvetandets ursprungliga natur. För varje medvetande är obegränsat helhetsmedvetande, oberoende av vilken bild sinnena tillför på olika arternas nivå. Kan människan inskränka sitt medvetande då, menar du? Själv? Sitt tänkande kan hon inskränka till en del av sitt medvetande. Men medvetandet kan man inte inskränka. Nej, Du menar att antingen är man medveten eller medvetslös? Ja, det är två alternativ. Det finns inget mitt emellan. Och sen finns de där relativa förhållandena med att förutom medvetslös är att vara i dröm, sova, alltså sova, drömma och vara vaken. För det tre upplever vi själva, erfar vi själva som medvetandets olika tillstånd. Men då är det oerhört viktigt hur vi tänker också, eftersom vi med tänkandet inskränker. Ja, men där är det så väldigt viktigt att inte inskränka tänkandet, aldrig. Ja. Utan har helhetsbilden med hela tiden. Och det som är omöjligt att ha med hela bilden på ett meningsfullt sätt, om man inte tar ställning till den yttersta orsaken och den meningen som måste ligga bakom hela naturens verksamhet. Det låter lite paradoxalt, tycker jag, för att i det här pluralistiska samhället vi lever så har man känslan av att man inte inskränker sitt tänkande. Men det gör man ju i och med att man har släppt tanken på helheten, om jag förstår det rätt. Ja, för man kan inte utgå ifrån helheten förrän man inte har filosofiskt rekonstruerat orsaken till hela den verksamheten som vi är utsatta för som naturen. Och därför måste, eftersom tänkandet måste utgå ifrån något som består, så har vi bara möjlighet att inskränka vårt tänkande till något som i verklighetsbild består, till exempel pennan. Eller också flera saker, men i varje fall i ett sammanhang, men i varje fall sådant som åtminstone tillfälligt består så att den kan vara utgångsläge för tankegångar. Därför har man den andra teorin haft genom alla årtusenden vid sidan om teologin. Att uppfattningen var det som man kallar för det panteistiska uppfattningen, att allting flyter. Tänkte man då att yttersta orsaken flöt också då, eller? Vad tänkte man att det flöt? Man då tänker inte på den yttersta orsaken, utan då tänker man på att
delarna, och då framförallt människorna som är orsaken, för då är endast människan som är medveten i den upplevelsen. Så vi skulle göra... Och man tänker människorna som mångfald, och då finns ingen enhetlig uppfattning om verkligheten. Så vi skulle vara orsak till hela naturen då? Som man Ja, tänker? det är det så panteismen tänker. Det verkar lite konstigt. Ja, Vi har ju inte gjort någonting direkt. men om man, ja, men därför är den utvecklingsteorin naturligtvis att människan utvecklas oavbrutet. Så att den på det sättet kan människan jämföra sig med andra människor som mer utvecklade och mindre utvecklade. Och naturligtvis det högst utvecklade står sen för själva arrangemanget, organisationen. Det är samma mönster som samhället, som vår tanke på samhället. För samhället är också en helhetsfunktion som bygger på människorna. Sverige Vi organiserar. bygger på svenska medborgare. Och Tyskland på tyska och England på engelska medborgare. Det här som du säger om att man använder tänkandet, eller hur var det du sa, att man har Andrahandsförmågan, som ett, tänkande, förstahandsförmågan. men ändå att det är tänkandet som inskränker det mänskliga medvetandet. Var det så du sa? Tänkandet Kan inskränka. och måste inskränka sig om man inte tar ställning till orsaken och meningen med hela aktiviteten, naturen. Då behöver inte tänkandet inskränka sig, för då fortfarande utgår man ifrån detaljer med tänkandet, för det är alltid så att man måste tänka från detaljer. Men då är helheten och meningen med helheten med i bilden. Och det gör sen, den ger tänkandet den så kallade etiska grunden. Att meningen med hela naturen, då har man alltid detta dubbelhänsyn, meningen till hela naturen och den i den begränsade situationen, hur den meningen verkar. När du säger det här ordet natur så kan jag känna att det är ett ord som det är svårt att ha en uppfattning eller en teckning för. För att man tänker då osökt på allt, solen, träden, gräset och allt det här. Just det. Man tänker men jag har inget samlat. Nej. Naturen är ju uppenbart en begrepp för verkan, för aktivitet. Men vi tänker den alltid bildmässigt i dessa olika bilder som uttrycker den verksamheten som inte är gäller människans, att förstå kanske. När det gäller orsaken. Även människan. Menar du blommans natur, människans natur, lejonets natur? Ja, just det. Men det är naturen betyder den totala verksamheten som utgår ifrån alla dessa former. Himlakroppar, jordens kropp och det där på krulande livet. Rubbet. Jag tänkte det här som du säger, att när man har den här helhetsbegreppet, eller hur du nu vill kalla det, om du vill kalla det för Gud, så har man alltså, och man har meningsfrågan klart, då kan man tänka om vad som helst och gå i land med det. Ja. Och är det därför vi har idag många begrepp som vi inte vill tänka på, som död och allt sånt där, som är känsliga saker att tänka på. Ja, men först i samband med din fråga, jag vill knyta ihop dina två reflektioner över naturen och Gud. För med reflektionen över Gud gör människorna precis tvärtom.
Alltså med naturen sa vi att i naturen tänker vi inte som en verksamhet, en aktivitet, utan vi tänker på alla dessa bilder som naturen, som representerar naturen. Och vi gör precis omvänt med Gud. När vi tänker på Gud, då tänker vi aldrig på helheten, bildmässigt på helheten. Som ett bestående vara. För det är ju människans ursprungliga begrepp för Gud. Ett oförändrat bestående vara. Alla människor tänker sig Gud som oförändrat bestående. Men då tänker man med utgångspunkt ifrån sådana begrepp som andlig eller abstrakt eller något annat. Så just inte bildligt. Att helheten blir bildligt, den närvarande men osynliga, allestädes överallt närvarande osynliga helheten som däremot kan uttrycka aktivitet. Men den aktiviteten är just det svåra för människan att förstå. Man har ju avbildat Gud försökt göra som en gubbe bland molnen också. Nej, det har inte med saken att göra. För om jag säger att Gud är helheten bildligt tänkt, så får du knappast någon anledning till att rita helheten, hur den ser ut. Däremot små delar, alltså, det gör man om man inte tänker Gud som helheten. Därför har konstnärer avbildat Gud, men då var det aldrig helhet, utan det var precis som delar. En person, ja. Men det står ju någonstans i Bibeln att man inte ska tänka, man ska inte göra sig en bild av Gud. Och nu säger du att man ska göra det. Ja, just det, för man tänkte på två bilder. Man tänkte på en avbild som är Gud, va? Ja. Och jag tänker på den icke avbildbara helheten. Jag tror jag förstår. Du menar att man ska tänka sig en form? Är det så du tänker? Ja, det är klart. Men med egenskapen medvetande. Och det är det som skapelsehistorierna indirekt förmedlade det. Med det allestädes närvarande och så vidare. Men det traditionens förmedlare har inte tolkat det vidare på det sättet att Gud måste ovillkorligen vara helheten. För tänker vi inte Gud som helheten, så blir det automatiskt att vi tänker Gud som vi tänker allt annat, alltså som en del. Och vi är delar. Och om man tänker Gud som helhet, så måste även vår ursprung placeras i den helheten som denne oförändrat bestående helheten delar. Går det hem? Varför det? Det förstår jag inte riktigt. För annars är det ingen helhet. Ja, just det. För helhet förutsätter delar. Och delar förutsätter en helhet som delarna ingår i. Det ligger redan i ordet. Skulle vi människor vara en del då av den här helheten? Ja. I vår ursprungliga, oåtkomliga, bestående form. Hur den formen ser ut är inte heller något att tänka efter. Utan den måste vara en del av den ursprungliga helheten som uttrycker skapelsen. Är det det som de kristna kallar för själen då? Eller? Nej. Kan du nämna... Kristna kallar, alltså med själ tänker kristna på omdöme, som jag kallar för omdöme. Jag pratar om omdöme. Att det är tänkandets produkt. Och det kan man säga att det är gott eller ont. Och gott är ont naturligtvis då inte i moralisk mening, utan rätt är fel. Men det förutsätter att vi har något som är osynligt som består också då? Det är klart. Och vad och det delen så måste vi också ha det. För annars är vi principen allting flyter, bara en sån. Så som min röst. Kan du föreställa dig själv så som min röst? För den flyter. Den går ifrån din stryp över till dina öron och du kan inte fånga upp på vägen. Och var finns min röst? Finns den i mitt stryp eller det finns i ditt öra?
Det finns inget svar på det. Nej. Och därför är, om man inte förutsätter att även vi har ett oförändrat bestående ursprung Ja, då. som då delar av helhetens oförändrat bestående ursprung, då går det inte ihop det filosofiska tänkandet. För då först kan man bilda sig en uppfattning om både helhetens och delarnas mening, Det finns ett samband. motivation. Mm. Men då kan bara helheten ha den skapande motivationen, för delarna kan inte skapa naturligtvis. Vi föds, Och ju, helheten. vi föds ju in i naturen. Och om man då går tillbaka på egenskapen medvetande på basis av sin egen erfarenhet, att det är det sammankopplande egenskapen, då kan man förstå egenskapens verkan, medvetenhetens verkan, att vara medveten i den ursprungliga oförändrat bestående varet, och i vår situation mitt i den skapelsen där vi är inblandat i en verksamhet vars bakgrund vi inte kan uppleva, se. Det där tyckte jag var svårt. Kan Var det? du, ja. Mm. I den, du Om du pratar tänker den om... formella, ursprungliga bestående varat, Ja, då är vi instängda som delar i den vara på samma sätt som till exempel dina celler är instängda i din kropp. Du råder över hela din kropp, men cellerna råder inte över hela din kropp. nej. Och därför borde det vara helt självklart logiskt att bara helheten kan uttrycka skapelsen. Och då kan man också tänka sig helhetens behov. Det betyder motivation och målen med att uttrycka skapelsen. Vad kan det vara? För om du tänker på att både helheten och delarna har grundegenskapen medvetande. På samma sätt som hela järnet har grundegenskapen järn, både i sin helhet och delarna. En kopparklump har grundegenskapen koppar, både i sin helhet och delarna. På samma sätt har hela verkligheten egenskapen medvetande. Både som helhet och som delar. Vi är delar, Gud är helheten. Och då måste ovillkorligen Gud ha behovet, samma behovet som vi har. Och vad är då medvetandets behov, om du går tillbaka till erfarenhet av din egen medvetenhet? Vad är ditt behov som ett medvetet väsen i förhållande till omgivningen? Det är ju sambandet, eller... Ja. Vilket samband? Det som kommer till mig. Det som kommer till mig. Eller med ett annat medvetet väsen. Ja, ett annat medvetet väsen. Ja. Samband betyder två lika. Ett samband. Vi har inget samband till hjärnet annat än med händerna. Nu är det just trä som jag tar i. Ja. Men samband betyder en ömsesidig relation. Ett ömsesidigt förhållande. Samband i sitt fulla mening. Och du kan aldrig nöja dig med ett samband till en penna eller samband till en juvel eller samband. Ja, det tänker man inte som ett samband ens. Utan det är ju att man använder pennan eller att man har... Man använder ordet i alla fall, alltså man uttrycker sig i samband. Det är ju ett mekaniskt samband. Ett mekaniskt samband. Och det nöjer sig hela vetenskapen med. Att konstatera mekaniska sammanhang, och det nöjer också folk med. Man tänker inte på den där absolut ömsesidighetens relation. Nej. Ändå pratar vi om ordet kärlek. Har du hört talas om det?
Mm. Ja. Ja. Varför kopplas inte det ihop med den medvetandets erfarenhet och absoluta behov? För det ursprungliga tillståndet, om man tänker rent filosofiskt, formellt, det ursprungliga tillståndet med ett oförändrat bestående verklighet med egenskapen medvetande som ger den dess aktivitet. Mm? Mm. No. Man säger ju Gud är kärleken. Ja, därför säger man det. För Men Gud det- måste ha då behovet att spegla sig i likasinnade. Därför står det i Bibeln att Gud har skapat människan till sin avbild. Men när man säger så, då tänker jag på att det är Gud som har kärleken och att människan inte kan ha den. Att det är Gud som... Om förutsättningen är att för kärlek är ett möte mellan två medvetanden, Ja. kan då någon ha kärlek? Tänk efter. Filosofiskt. Det betyder sakligt. Ja. Nej, då skulle jag uttrycka det så att då är förutsättningarna... Då finns förutsättning för kärlek. Mm. Ja, Men vi Precis. har inte gjort förutsättningarna. Mm. Vi har inte gjort ingen förutsättningarna. har gjort. Utan det hör till egenskapen medvetande som är hela verklighetens grundegenskap. Och det på sätt och vis är det felaktigt att uttrycka att Gud är kärleken. Mm. Men det gör man när man inte föreställer sig Gud som helheten, ett oförändrat bestående existens, varande, oförändrat bestående varande existens, och därför det kallas för vara. Men kan det vara det att man förutsätter att... Du sa förut själv att det är Gud som skapar förmågan. Var det så du sa? Nej, Sa du inte? utan det är verklighetens grundegenskap, medvetande. Och sen, eftersom bara Gud kan skapa, för Gud har tillgång till hela verkligheten i sin ursprungliga form. Ja. Och därför kan bara Gud skapa med den tredimensionella aktiviteten som vi tänker oss som vibration. Mm? Jo, Men då har ju han... vad är vi? Delarna. Vi står i relation till den vibrationen som Gud skapar. Alltså vi står inte Ja. i relation direkt till Gud. Nej, just det. Och vi står inte i relation direkt. Vi kan inte utgå ifrån bestående vara, ursprungligt bestående vara. Därför har vi ingen makt i vår ursprungliga bestående vara. Vi kan inte skapa Nej. utifrån den. Så att därför skapar Gud för oss möjligheten att kunna uttrycka oss. För instängt i den ursprungliga bestående varan, existensen, har vi ingen möjlighet att uttrycka oss. Där har bara Gud möjlighet att uttrycka sig. Mm. Så skapelsen och naturen, den kan ha ett början och ett slut då? För den pågår. Mm. Och något som pågår kan man tänka sig att den upphör och börjar igen. Upphör, börjar igen. Det hör till allting. Så att på så sätt kan man tänka sig att Gud upphör den verksamheten. Men då finns för oss inte heller skapelsen att tillgå. Nej. Mm. Men det är omöjligt att ta över ifrån helheten och börja skapa. Och därför har vi bara relation till skapelsen, och där ligger våra förmågor att kunna uttrycka oss. För medvetande betyder förmågan att förnimma, uppleva, värdera och uppleva behov och kvaliteter. Sen är det en annan fråga att uttrycka sig, vara verksam. Men det är ju det som syns när vi uttrycker oss. Ja.
Och vad du upplever i ditt medvetande, jag vet bara så fort jag kommer i kontakt, relation till dig. Jag vet att du har samma egenskap som jag har, alltså du upplever oavbrutet, du förnimmer oavbrutet. Men så länge du inte ger uttryck för det som du förnimmer, så länge har jag ingen aning om vad du upplever, vad du förnimmer. Om jag inte filosofiskt tar ställning till den yttersta orsaksfrågan och därmed också till din egenskap av exakt samma medvetande som jag har, eller Gud har, eller vem som helst har. För där ligger gemenskapen. Och då vet jag, om du själv utgår ifrån den orsaken, då kan jag veta vad du har i ditt förnimmande sinne, medvetande, utan att du ger uttryck för det. Men övertygad kan jag bli bara när du ger uttryck för det. Att jag tänkt rätt eller tänkt fel. Och det första uttrycket för för medvetenhetens innehåll är hos människan just talförmågan. Därför har människan en helhetstäckande talförmåga. Helhetstäckande, men djur, de har ju också ett språk, säger man. Vi kallar den för läten. Därför, för den är inte helhetstäckande. Djur kan bara tänka utifrån sina existentiella behov. Och därför räcker för djur härmning och andra ljudkombinationer. Härmning betyder kroppsspråk. Och andra ljudkombinationer för att kunna meddela sig i samband med de existentiella behoven. För då är det existentiella behovet som ligger som grund för bedömning. De kan inte gå utöver de meningarna som de då tänker på. Det är människan på grund av sin helhetstäckande språk, och därför har människan den helhetstäckande språket. För människans mening är att förstå helheten. Och då måste vi ha ett uttrycksmöjlighet som täcker helheten. Och den mänskliga talförmågan, som man också kallar för meningsutbyte, därför är så tillvida helhetstäckande att varje språk, oberoende av vilka språk du vill lära dig, som talas på jordytan, tvingar den som vill lära sig språket att förknippa sina erfarenheter av tillvaron först med ljudkombinationer, så kallade ord, så långt att man sedan i andra hand, det egentliga språket, med ordkombinationer, det betyder satser, meningar, kan diskutera alla förhållanden i hela verkligheten. Är varje språk, mänskligt språk, uppbyggt på det sättet? Ja. Men det verkar, det såg vi på intervjun också, att det var, man la in olika betydelser i orden. Och är det som gör problemet då, eller varför blir det så? Men orden är inte överenskomna på något sätt. Det verkar inte så. Vare sig orden, och därför är det meningsbildningarna blir också olika och divergerande, så att vi begriper inte vad folk pratar om. Så vi kan inte vårt eget språk, kan man säga? Vi har inte... Ja, användningen av vårt eget språk är fortfarande ett heltäckande språk. Men vi använder inte det så. Vi kan diskutera alla förhållanden. Men ordens meningar har blivit förskjutna av bara orsak och verkan. Orsak och mening. Det är ju också motsägelsefullt. För att man använder ju sig flitigt av språket idag. Det kan väl inte ha undgått någon. Vi har ju ett ordflöde som är oerhört stort. Men när det kommer till kritan så säger man å andra sidan, ja, det är bara ord. Man har en känsla av att man ändå aldrig når varandra via orden. Och det kanske inte är det som är... Till och med finns uppfattningar som säger att det mesta av mänskliga språket är kroppsspråk. Ja, just det. För vi har lärt oss gester. Jo, det ökar ju också. Och det har man sett. Retorik och kroppsspråk.
Och då anses kroppsspråk vara något finare än det talade ordet, därför det ger då uttryck för våra omedvetna känslor, för att du kan inte låta bli att uttrycka. Ja. Man vill uttrycka sig för man vill bli känd. Ja. Men man kan inte bli känd förrän man filosofiskt kommer överens om vad är det för natur som vi alla tillhör. Med tanke på hela naturen. Annars blir frågan ställd bara, vad har jag för natur? Ja. Men människor är ju inte ens överens om att vi ser samma sak. Jag menar, de säger ju att ja, men så där ser du på det och så där ser jag på det. Och då måste det, om vi utgår från vad vi pratar om nu, så måste det vara samma natur som kommer till oss alla, men att vi då tolkar den olika kanske. Det är en sån osaklig ställningstagande till naturvetenskapens disciplin. För det som jag nämnde förut, naturvetenskapen är en tankedisciplin, och var har vi från första början och fortfarande, på grund av att naturvetenskapsmän så att säga lovar, men de behöver inte lova för det betraktas som självklart, att de säger ingenting annat som de inte kan verifiera på basis av verkligheten. Det är den där experimentella beviset. Och på det sättet kan vetenskapen säga att vi struntar i meningen. Vi struntar i våra känslor. För det är samma sak. För känslor och meningar, vad är skillnad? För de meningarna som vi upplever i samband med vad som helst, det kan vara växternas skönhet eller vad som helst. Det kan vara många sådana begrepp som vi upplever, sådana abstrakta begrepp som vi upplever, jämför, och så bildar vi uppfattningen, bildar vi ordet skönhet, och då jämför vi olika intryck av föremål, och den ena kallar vi för skön och den andra kallar vi inte som skön, eller olika aktiviteter. Och det är det som vi bråkar över. Det som vi dels vill uttrycka och dessutom inte vill komma överens om det. Det här att vi har ett sånt oerhört stort behov att uttrycka oss. Att bli känd. Ja, det förutsätter då att vi i grunden tycker att vi är okända för varandra, och det, att vi är främmande och att vi måste göra oss kända. Då tänker jag omedelbart på det här med identitet. Det förutsätter då att det här som du då föreslår, att vi skulle ha samma identitet i och med att vi är medvetna. Och att vi därmed skulle slippa att uttrycka oss som olika. Det verkar, när man tänker så får det konsekvenser som man inte kan tänka sig i det nuvarande. Därför att... Ja, och de konsekvenserna skulle vi utlösa till en början. Så att vi får de där konsekvensernas erfarenheter successivt. Det skulle bli plötsligt ganska lugnt, att man slapp och... Plötsligt en helt annan verklighetsupplevelse. Ja. För man dels har klart sin formella identitet genom det där filosofiska antagandet om att vi måste också ha ett bestående grund, inte bara hela verkligheten. Och den andra är att medvetandet egenskap är lika. Det förbinder oss alla. Det är tänkandets produkt, omdömet, som kan utvecklas i stort sett hur som helst. Om man inte är verklighetsförankrad, för då alltså helhetsförankrad. Är man helhetsförankrad så utvecklas det enligt naturen automatiskt. Men är man inte helhetsförankrad så blir den utvecklad av det som man begränsar sitt sinne till. Jag tänkte också, när det gäller det här med identitet, så tänkte jag just på det här att vi är ju två olika sorter dessutom. Vi är ju män och kvinnor, och där går det ju som en stor klyfta. Att vi hävdar ju att vi är olika från grunden, och
Hur går det ihop med kärleken? Och det kan man återföra på skaparen, Gud. För första villkoret för vårt tänkande, omdöme, är att vi tar hänsyn till Guds behov och får den där ambitionen att först måste Gud ha sitt behov tillfredsställt som är knuten till skapelsen. Därför har Gud utgett behovet. Och när vi är villiga att tillfredsställa Guds behov, då får vi plötsligt själva kunna tillfredsställa vår behov. För då är vi lika. För i medvetandet, denna passiva aktiviteten, den passiva aktivitet, medvetande, jag är medveten hela tiden om hela alltet. Och den syns inte, behöver synas i min aktivitet. När du säger att vi måste tillfredsställa Guds behov där i första hand, menar du då att vi måste ta ställning till det här med grundfrågan, eller? Ja. Vi måste återställa det, att vi måste skapa förutsättningen, det som du sa förut. Ja. Att man kan skapa bara förutsättningen för kärlek, men man kan inte skapa kärlek. Nej. Utan vi måste skapa förutsättningen för kärlek, att vi förstår att hela naturen måste ovillkorligen utgå ifrån Gud och möta den också med den förståelsen att Gud vill spegla sig likasinnade. Alltså om vi inte förstår Guds, alltså naturen, hela naturen som Guds natur, så bär vi oss åt på samma sätt som om jag skulle säga till dig att jag struntar i din uttryck, du kan uttrycka det hur du vill, jag bryr mig inte om det. Ja, jag tycker det gör det hela sympatiskt, därför att jag tror inte att man gör någonting av altruistiska skäl eller av att man vill vara god sådär för ingenting. Jag tror att man måste ju ha någon motivation själv och kunna svara upp till någon annans motivation om man vill göra det. Det kan till och med på Gud i sin situation. Om vi tänker Guds situation på det praktiska sättet med relation som helhet till sina delar. Samma relation som du har nu när du sitter här till dina celler och organ. För det har väl varit problemet också med religionerna, att man, varför ska jag göra på ett visst sätt eller varför ska jag tänka på ett visst sätt? Det måste finnas en mycket praktisk motivation och det måste ju vara det här att livet det ska vara gott och tillvaron ska vara bra och att jag ska kunna... Och kyrkor försatte sig i den där knipan just genom att de inte besvarade meningsfrågan. Men eftersom ursprungligen, alltså då tänker jag på religionsgrundare, måste ha varit hos religionsgrundaren en klarhet om, alltså en filosofisk klarhet om meningsfrågan. Men i traditionen har den försvunnit och därför var traditionen tvungen att enligt vissa grundprinciper sen poängtera och sätta helt vikten på förhållningsreglerna. Alltså på moral istället för att försöka i traditionen bevara den där klarheten om själva meningsfrågan. Och då naturligtvis från Gud utgående, för det är Guds mening med skapelsen som vi måste förstå. Liksom, jag måste förstå din mening med din verksamhet. För att kunna förstå dig och kunna förstå din verksamhet. Man kan inte gå och jag letar efter meningen, för då blir det bara ett sånt grej som i dagens läge människan ser det. Ja, du får den mening som du hittar på. Och det håller på folk med. Och så det blir lika bra mening med att knarka, lika bra mening med att mörda varandra, lika bra mening med det, lika bra mening med det. För då kan man inte ifrågasätta någonting. Men samtidigt är det väl så att man har också erfarenhet av att göra meningsfulla saker och då känns det på ett helt annorlunda sätt. Beroende på hur pass man är från barndomen med uppfostran och utbildning och med den övriga situationen som uppstått i miljön
trängt in i sig själva med att till slut strunta i allas meningar, utan jag går efter min egen mening. Det upplever man när man var mindre, eller även idag, att man hela tiden jagar de här olika meningarna för att få lugn och ro i sinnet på något sätt. Ta det typiskt exempel som vi upplever nu i dagens läge, så krasste det Bosnien-problemen. Där, så länge det var Jugoslavien, så länge har de försökt förhålla sig till varandras, alltså en hänsyn till någon gemensam mening som jugoslav. Ja, sen har han skippat meningen jugoslav, eller begreppet jugoslav, och då fick plötsligt alla sina gamla identiteter bara, va? Med montenegrin och bosnier och herzegoviner och makedonier och så vidare. Ja. Och sen blev det bråk, va? Om naturligtvis arvet, för då sitter de i den gamla miljön Jugoslavien, och då måste delas upp Jugoslavien, och då är det precis på samma sätt som mellan alla arvingar, va? Att var och en vill ha sin största del, men inte tänker praktiskt på problemet. Och de blir nedsträngda i den andra mindre identiteten, och därmed blev de mer och mer egoistiska kring den identiteten, och så kan man tränga ner varje individ genom uppfostran och utbildningen, språkbruket alltså. Man kan tränga ner varje individ om man tjatar på att du ska tänka på din egen mening. Och det börjar man redan med att du ska inte låta sätta andra sig på din näsa. Det talas ju så mycket om att det är ett skifte på gång. Man säger till och med när man läser tidningar eller böcker eller vad man nu tar del av, så är det ofta att det står att Berlinmurens fall gjorde att vi kom in i en annan tidsålder. Det kan man säga så här i efterhand. Vissa har ju sett det till och med innan. Men vad ska till för att vi ska kunna till exempel tänka om i de här termerna som du beskriver? Det är att naturen trycker på. Vi har ju miljöförstörelse. Vi har sådana problem som Bosnien som engagerar nu hela Europa med flyktingar och allting, så att vi måste delta i deras problem. Vi kan inte isolera oss. Och på det sättet var det också med marknadsekonomin som tillkom när, rättare sagt, det var samtidigt, men vad var orsaken? Var orsaken till marknadsekonomin att järnridån föll? Eller var marknadsekonomin orsaken till att järnridån föll? Vilket var orsak och vilket var verkan? Till och med det kan folk svårt skilja. Trots att det är helt uppenbart att det sammanföll i en situation där järnridån började mer och mer vara ohållbar som en absurd gränsdragning mellan människorna. Att då har marknadsekonomin utlöst att järnridån föll. Men marknadsekonomi gör inte mera klarhet för situationen mellan människor, och det har vi också erfarit att det inte gav, än den där absurda situationen med järnridån. För ingenting kan ersätta filosofiskt ställningstagande till den yttersta orsak och meningsfrågan. Och då kan det komma med marknadsekonomi eller vetenskap eller vad som helst som betydelse. För vetenskapsmän måste nu också, för nu är vetenskapsmän också trängda av miljöproblem. Och marknadsekonomin blir också strängt, för man kan inte leva med en ideologi där man satsar så att säga i botten på egentligen krigsandan, eftersom konkurrens, visserligen vill de värna om att konkurrensen ska gå så som i alla sporter med fredliga medel, men det kan de inte åstadkomma. För själva ideologin konkurrens betyder slå ut varandra. Att man accepterar att slå ut varandra i sporter, det är en sak. För det är ett relativt, alltså det drabbar inte människorna i sin existens. Nej. Det börjar göra, för man kan leva på också att man hoppar högt. Men när det är marknadsekonomi, själva livet, alltså omsätta
omsätta alla livsvärden till penningsvärden och försöker då sätta igång en allmän utslagning av varandra och med förhoppningen att det kommer leda till fantastiskt fina resultat. Det är absurt. Det kommer leda till topprestationer som det leder till sporten också, tävlingsandan. Va? En viss tid? Ja, en viss tid. Tills det har utformat sig vem är som är världsmästare. Man kan inte basera alltså ett sammanhanget mellan människor på livets basis, utkomsten basis, på världsmästerskap. Men det tycker jag man känner väldigt klart, att det här med livets basis, att det är helt borta idag. Att det är något konstigt självändamål som vi håller på med. Så bara med det lilla ordet ekonomi. Ja. Att det inte är baserat längre på vad jag behöver till för att leva. Ja. Men om man hela tiden pratar om ekonomi, pengar, så blir det andra ord. Jo, man tror ju till slut på det. Ja, det är ju hela något. tänkandet blir uppbyggt på värdelöshet av att man uttrycker värdet i pengar. Därmed får inte saker och ting samma värde som den har i livet. För en frisk ben har i livet ett värde. Va? Man kan säga så här att, och det brukar de säga också, att det är nyttan som någonting gör. Det skulle vara då värdet. Ja, det är värdet av en ekonomisk insats. Eller? Ja, men det är skillnad mellan en ekonomisk insats för det är vinning på insatsen. Mot att i livet har man ett värde av sina händer oavbrutet. Oavbrutet. Och sen i ekonomin, alltså i det här samarbetet, räknas det brutna handen eller det brutna benet. Hur mycket det kostar att återställa det brutna benet. Men det går inte att ersätta det värdet som man har av benet med sådana tankegångar. Även av praktiska skäl naturligtvis måste man räkna med vad dessa saker kostar. Men det ska inte vara grundideologin. Men har man inget bättre så tar man till det. Och på så sätt har man upptäckt vilket enormt slagkraft tävlingsandan har på mänskliga prestationer. Men det vet vi alla och det vet alla människor. Det har man vetat i alla årtusenden. Men man har inte satsat på det som ideologi. Men om man inte tar ställning till den yttersta orsaken, då kan det bli skapa sig hur många behov som helst. Och det är det som är om vi pratar om ekonomi, man har behov av det här och behov av det där. Det som jag känner som egentligen, nu vet vi också under lågkonjunkturen att när det har dragits ner här så märker man att man har inte så mycket behov av alla de här sakerna. Utan man är glad om man får mat ungefär. Vissa har mera behov, andra har kommit ner på de existentiella grunderna. Alltså det är förskjutsvärt, men den ena inverkar inte på varandra. För de som har enorma behov, de anser sig ha enorma behov. De minskar inte sina behov att andra kommer ner på existensminimum. Det liksom går förbi varandra. Det är därför i den icke-filosofiska utvecklingen där liksom naturen själv driver människan till en sån botten där hon så långt det går att tvinga någon att börja plötsligt. Det var det jag var ute lite grann efter när jag frågade vad är det som gör. För att det är intressant i olika tider att se hur plötsligt någonting har brutit igenom och blivit en ny, jag vill inte använda ordet trend egentligen för att det är ju trend är alltid någonting tillfälligt, men att det har skett omvälvningar precis som när man upptäckte att jorden inte var platt eller man upptäckte mikroskopet eller det har kommit in nya det är därför så enormt efterfråga idag för etik. Ja. Men då måste vi klart skilja vad är etik och vad är moral. För vi kan inte arbeta med ett begrepp förrän den inte är klart definierad så att det finns en överenskommelse om ordet. Kan man säga så här att varje människa kan förhålla sig etisk i vilket ögonblick som helst utan att ha allt det här klart för sig? Kan djur förhålla sig till
den förhåller sig etisk. Utan att uppenbart att djur kan inte på basis av ett heltäckande språk ha klart för sig saker och ting så som vi människor kan på basis av det heltäckande språket. Förhåller sig djur etisk eller förhåller sig djur oetisk? Ja, de förhåller sig etiskt. De kan nog inte annorlunda. Nej. De är... På grund av att det är naturen som begränsar dem till de gemensamma existentiella behoven. För de existentiella behoven kan vi självklart uppleva principiellt som behov av ljus, värme, luft, vatten, fast föda, kommunikation, självbevarelsedrift och gemenskap. Men då säger du att människan har ett annat behov då än vad djuren har, ett behov till då, eller? Ja, jag säger inte det, men det uppstår oändliga behov. Det är också som man nämnde, att människan kan lägga sig till hur många behov som helst. Och då uppstår vid sidan om dessa naturliga behov som jag nyss uppradat, som djur i sin etik för dessa behov uttrycker praktiska meningar. Har vi behov av ljus så måste vi allihopa förhålla oss till ljuset som kommer ifrån himlakropparna på ett sätt, praktiskt, och luften och vattnet och så vidare. Så att det uttrycker hos djur ett förhållningssätt som är, visserligen har varje art olika behov av fast föda, men de övriga behoven är till och med gemensamma med praktiskt taget helt. För det är samma vatten, samma luft, samma vattendomringen. Endast i fast födan är dessa skillnader eftersom naturen lever av, så att säga, den biologiska naturen på jordytan lever av att den äter upp sig själv hela tiden. Och det vet vi, men det vill inte vi veta av för det låter så otrevligt. Jag tänkte mer på människan då, om vi säger att vi hoppar ur våra skacklar, vi hoppar ur. Då måste, för att vi ska kunna förhålla oss då, djuren förhåller sig etiskt, men vi förhåller oss uppenbarligen inte etiskt i dagsläget, och då måste det finnas något annat som vi måste lösa då. Därför måste vi lösa människan talförmågans problematik. Att vi inte bara pratar utan vi sörjer för att vi kan förstå varandra. Och det kräver att vi kommer överens om ordernas betydelse. För det är problemet med svenskar och tyskar, och att de har olika ord för samma sak. Och därför kan de inte prata med varandra, de kan inte förstå varandra. Men därför är också alla språk översättbara. På grund av att grunden för språket är samma, helhetstäckande för helheten är detsamma. Och alla språk är helhetstäckande som jag nämnde förut. Men då förutsätter just den här, du säger vi måste komma överens om ordens betydelse, vi måste definiera dem. Ja. Och definition då att det man genast känner, så där, det är någonting, då måste man ju också, då är man överens, då har man liksom dragit det här strecket att man vet, när jag använder det ordet så menar jag det är samma som Jimmy menar. Ja, precis. Där ligger väl oss till last den här uppfostran att vi har aldrig använt oss av språket i den betydelsen. Utan tvärtom. Ja. Men den moderna människan odlar mångtydiga språk av en fullständigt felaktig individualitetsuppfattning. Just detta pluralistiska, att varje människa måste ha sin egen världsbild. Klart att varje människa måste ha en egen världsbild, för det befriar inte naturen. Jag kan inte ha världsbild för din skull istället för dig. Utan du måste, varenda människa måste. Men varför inte en gemensam i grunden? Ja, men det kan jag känna sådär helt spontant, att det ligger liksom en aversion i, och den kan jag tänka mig att den kommer från min uppfostran då, att man har språket som ett uttrycksmedel för sig själv och inte som en gemensam kommunikationsmöjlighet om verkligheten. Och naturligtvis spelar med i bilden när du säger om din uppfostran att alla historiskt nedärvda traditioner är är fortfarande auktoritärt uppbyggda. Och
den moderna uppfostran har inte kommit in med annat alternativ. De kom in sådär 40-talet, 50-talet med den fria uppfostran, om jag kommer ihåg rätt att det började då. Ja. Men då blev det där fria uppfostran. Va? Och frihet, det är inget begrepp. Frihet är samma begrepp som slump och kaos. Men man tar ju fortfarande över ett språk av de vuxna, men när det gäller de här viktiga begreppen så är de fria vad man vill lägga in i dem, menar du? Eller? Enligt naturen, men eftersom det gäller talförmågan. Men människan, varje barn får sota själv för om det inte är mån om att komma överens de begreppen som vi använder i språket. För det är människan som ställer sig fullständigt ensam i tillvaron. Och därför klagar vi mer och mer över ensamhet och isolering och dessa saker. Som en direkt följd av denna principiella frihetsbegrepp. För naturligtvis att vi ska inte förtrycka varandra, det är självklart. Det borde ens inte behöva ha någon argument, utan det är absolut självklart. Men därifrån att vara fria, begreppet fri i förhållande till den rådande naturen är fullständigt absurd. För vi har inte en enda tiondels millimeter frihet. För det finns inte en annan verklighet som vi kan leva i förhållande till. Det finns bara den som alla möter. Människan kan tänka sig en annan verklighet, men då måste hon gå omkring med självmordstankar. För så länge hon lever finns bara en verklighet. Och hur kan man säga att jag är fri från den verkligheten? Är det när man tänker sig att man lever i minnet och man stänger då utnyttjar man människornas gamla historiska uppfattning om livsåskådningen, att det ska vara en livsåskådning, den ska auktoritärt genomdrivas, istället för att fråga folk, är det inte vettigt att ha ett gemensam grund för vår livssyn när det gäller den yttersta orsaken? Men då är det just den yttersta orsaken som vi borde ha gemensamt, för resten skulle ge sig av den. Men då gör man tvärtom med moralregler istället för att komma överens om den yttersta orsaken och meningen, så att vi kan förhålla oss logiskt gentemot naturen. Så besvarar vi inte den frågan för våra barn, och då blir vi tvungna att hindra barn ifrån att de ska förstöra varandra. Och då blir det förbud och förbud och förbud. Gör inte så, gör inte så, gör inte så, gör inte så. Och sen alternativet frihet. Och just den problematiken kommer man aldrig ifrån förrän man inte har tagit ställning till den yttersta orsaksfrågan. Och gemenskapens tanke ska gälla den yttersta orsaksfrågan. För det är löjligt att diskutera huruvida vi ska ha samma pullover, utseende som du på oss, eller samma uniform. För det har ingenting med mänsklig gemenskap att fråga. Det är fullständigt oväsentlig fråga. Däremot ska man inte gå omkring sådana pullover som inte värmer. Va? Resten? Tror du inte att det ligger på den bågen att man vet mycket väl att det här med att bestämma sig är man alltså absolut ovan vid. Att man bestämmer sig, som du säger, för man tar ställning, att det är det. För att man vill ha ryggen fri, man vill bestämma sig bara för sig själv. Återigen frihetstanken. Ja. När man levt med frihetstanken, det betyder relationslöshet. Ja. För samma sak, frihetstanken som relationslöshet. Ja.
Och när man har vant sig vid att leva relationslöst och aldrig har fått in i bilden det här som vi pratade för ett tag sedan med att kärleken är ett möte mellan två medvetna väsen på ömsesidighetens basis. Det utbytet finns praktiskt taget inte uttalat i uppfostran och utbildningen som all levande väsens grundbehov och det utbytet som alla mest eftertraktar. Den är ersatt då istället för frihetsbegreppet att ingen ska sätta sig på min näsa, vilket är sant för vi ska inte sätta oss på varandras näsa, men därifrån då upplevs det där frihet istället för att ömsesidigheten. För sätta sig på andras näsa, det betyder makt. Vilket betyder blint för ömsesidighetens värde. Fullständigt blindhet för ömsesidighetens värde. Och då när man lever hela tiden med frihet, då vill man inte binda sig. Men då går man i en tomrum, för naturen binder inte. Samtidigt som naturen binder 100%. Vad är den? Jag läste och sett förresten i Svenska Dagbladets nummer idag. Precis såg en bild där det stod något om en präst som i rubriken åberopade att vi måste börja diskutera livsfrågorna. Trolle hette han, har jag för mig. Och där var en påskrift på hans vägg där i hans arbetsrum att naturen har inga bojor. Gud har inga bojor. Ja, Gud har inga bojor. Ja, jag har sett också artikeln. Ja. Gud har inga bojor. Hur kommer det sig? Har Gud bojor eller har Gud inga? Är naturen bestämd eller är naturen obestämd? Det måste jag bestämma. Alltså enligt ditt resonemang borde det vara bestämt. Ja, och den är bestämd, men den är bestämd på ett alldeles speciellt sätt som inte har något med bojor att göra, utan det har att göra med lust och mening och mål. Att man upplever alla meningar som lustfyllda och därför gör man det på ett helt annat sätt än om jag säger att du ska göra det. Och du upplever ingen mening utan du lyder och gör det för jag har sagt det. Det är bojor. Ja. Det är maktens relation och maktfördelningens problematik. Olösbara problematik. För maktfördelning kan man aldrig lösa. För utgångsläget är precis på samma sätt fel som när man satsar på vinningslust. Men behovstillfredsställelse, det upplevs ju inte som någon boja. Det är det jag menar. Utan det är och det är naturen i alla avseenden. Därför lyder hela naturen naturens lagar. Alltså just dessa behovens lagar. Men de är inte lagar utan de är meningar. I människans syn som grundar sin tänkande på mekanistisk verksamhet. I människans syn förefaller det vara lagbunden. Den är lustbunden och behovsbunden, men inte något annat men det ser ut som om den vore lagbunden. Men den blir ju bara lagbunden om man tar bort meningen. Ja, för det tar man bort livet och livets styrförmåga, så blir det den mekanistiska styrningen med våld och makt. För det är det, tanken mekanistisk. Det är våra maskiner som tvingar kugghjul mot kugghjul och tvingar den ena att fungera som den andra. Det finns aldrig i naturen. Eller samhällena. Det är väl ofta uppbyggda på samma sätt. Samma sak. Ja. Och därför när man
kör med förhållningsregler, för det är ju lagar. När man kör med förhållningsregler istället för mening, en klar upplevelse av meningsfrågan, då måste man också skaffa tvång. Därför kan inte samhällslagar fungera utan polis. För då måste man också ha en makt som framtvingar lydnad. Men upplever man meningen så behövs ingen makt. Va? Och då vill jag återgå, eftersom jag talar i olika fall om naturvetenskapen. Eftersom naturvetenskapen från början har förskrivit sig visserligen att följa upp den mekanistiska funktionen, men att följa upp det de ser som mekanistiskt exakt verklighetsförankrat. Därför har inom naturvetenskapen uppstått ett frivilligt globalt samarbete som inte behövs bevakas av poliser. För meningen var överenskommet. Vi ska här gemensamt fullfölja forskningen efter de mekaniska förhållandena. Och det hör de sig till sedan 400 år. Och det håller de sig till fortfarande idag. Även om det finns mycket fusk inom naturvetenskapen just av vinningslusten, så är det fortfarande behövs ingen polis på grund av att det är verkligheten som alla accepterar, naturen som agerar polis. Och då kollar de andra också enbördigt. Då kan man kolla. Och detsamma skulle uppstå mellan människor om vi skulle meddela våra barn meningsfrågan. Och samtidigt håller den tanken som är den etiska tanken noga vid liv. På samma sätt som naturen håller sin disciplin på det sättet vid liv. Det är väl därför ofta vi upplever konflikt med våra barn, för att de fortfarande är någon sorts, vad ska man säga nu? Ja, de har koll fria varelser, mot naturen. Fria varelser som vill vi uppfostra till att leva utan medvetenhet om naturen. Ja, jag tänkte på innan de... Annat än med tanke på lagar som man behöver inte göra barnen medvetna om, för det är där de känner i alla fall. Men meningen kan man inte komma fram till genom samma feedback som man kan få komma fram till att jag får gå rätt, för annars slår jag mig. Där naturen tvingar hela naturen till ett rätt förhållningssätt, alltså ändamålsenligt förhållningssätt, även djur. Över den filosofiska frågan finns inte samma feedback, alltså det går inte samma sätt. Den är inte samma sätt, lärdom är inte samma sätt kopplat till lidande. Och där har vi det där psykiska lidandet, för den är kopplat till psykiskt lidande. Men det psykiskt lidande har ett helt annan karaktär än det fysiska lidandet. Men det kanske blir en tema till nästa diskussion.